Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. Ja, Niklas, äntligen får man väl säga. Imorgon är det dags, SHL-premiär, HV gästar Bern Arena. Hur är känslan så här dagen innan? Nej, men det är ju verkligen äntligen. Det känns som att försäsongen har varit väldigt lång. Sen har det ju för våran del på slutet inte varit så mycket matcher och då blir det mycket träning. Och spelarna tycker att det är roligare att spela matcher och det gör vi tränare också. Så att, det är många som har längtat efter den här dagen och premiären som är imorgon. Du var inne på det, två inställda matcher här på försäsongen i slutskedet. Hur har det påverkat er och hur har ni jobbat utifrån de förutsättningarna? Jag tror att den här säsongen kommer att bli mycket förändringar och jag tror att det har varit bra att vi på något sätt vi är lite förberedda på det. Vi har försökt hantera det på bästa möjliga sätt och försökt skapa en matchintensitet i träning. Vilket givetvis inte är det enklaste utan det är enklare när man har en motståndare och i en annan tröja. Men jag tycker ändå att vi har haft bra veckor här de här två sista in till seriestart. Vi ser pigga och fräscha ut fysiskt. Vad har ni fokuserat på då rent spelmässigt? Ni, såklart ni har nött detaljer i spelet och sådär, men är det något extra ni har fokuserat på här de sista veckorna? Vi pratar mycket om våra grunder och försöka göra dem bra och göra dem fullt ut imorgon när vi möter HV. Sen får man ta det därifrån lite, men våra grundspel är ju det vi ska förlita oss på under säsongen. Och det är spelet med puck och spelet utan puck. Och vi har sagt imorgon att vi ska försöka spela ett enkelt och snabbt spel och försöka växa in i säsongen så att säga. Förra veckan var vi iväg hos vår partner KTM och pratade lite målsättningar och så vidare med hela laget. Vad kommer folk få se för upplag av Örebro Hockey i år? Ja, men killarna har ju stark tro på sig själva, vilket är kul att se på gruppen. Vi har pratat mycket om att när man möter oss så ska det vara svårt. Man ska känna att det är svårt att spela emot oss, att det är lite tid för motståndarna och lite plats på isen. Sen ska vi försöka utnyttja vår skicklighet och fart och våga spela med pucken. Det är ju saker som killarna har pratat om, att det finns en skicklighet i det här laget. Den ska vi försöka utnyttja på bästa möjliga sätt, men inte glömma bort att grunden är ändå det hårda jobbet. Du var inne på det här, en lång försäsong är snart till ända. Var en del nya spelare, en del nygamla spelare också. Är det någon som har stuckit ut lite extra, tycker du, Niklas? Det blir lite så här, de spelare man har haft förut, de vet man ju vad de går för. Och jag tänker på Abols, Ebert var här bara en kort tid, sen blev han skadad tyvärr. Men de här som nya som man inte har haft i träning förut och sett varje dag tycker jag har på mig imponerat. Så då tänker jag på Borna Rendolic. En kroat som har spelat i lite olika ligor och varit borta i NHL, prövat där. Så gjorde en jättefin säsong i DL i Tyskland i fjol och tycker han har kommit in med en härlig attityd och är en lite matchvinnare, målskytt, tar sig gärna liksom kortaste vägen in till mål och försöker slå insida hela tiden och har ett jättefint skott. Så att, jag är jättenöjd med han har varit än så länge. Sen tycker jag att Robert Leino visar jättebra egenskaper i spelet både med och utan puck. Han är en tvåvägsspelare och en center som vi har sökt lite. Dessutom bra tekare, så att de två spelarna skulle vilja lyfta om man skulle ta två stycken. Under träningen den här veckan har Micke Nord varit på besök, SHL-domaren. Hur har det varit att ha han här och vad har han hjälpt er med under veckan? Det var kul att ha Micke här. Det var en bra dialog och killarna fick ställa lite frågor och det blev vissa spelare hade lite längre diskussioner med Micke efter träningen och han var ju med, dömde lite i träningen och det som är nu det är ju att det är ny tolkning av regelverket ska man väl säga, att man tar hårdare för slashingar och upp mot klubban och upp mot händerna, att man ska beivra de sakerna framför allt och sen även det här med boxout och vara liksom strängare på de grejerna. På försäsongen är det väldigt stor skillnad på bedömningen från i fjol. Nu när man ser matcherna i serien här tycker jag inte det är lika stor skillnad, så att vi får se lite var bedömningsnivån ligger. Men vi
ambitionen för oss är att ha en bättre disciplin med klubborna och på så sätt också vara svårare att möta och inte dra på oss massa onödiga utvisningar. Därför var det väldigt bra att Micke var här och kunde hjälpa killarna med vissa saker som de hade funderingar på. Och han berättade lite vad är det som vi tittar på liksom. Och det är mycket de här slagen, att man jobbar med klubban mer ner på isen. Så att, sen får man ju se hur det i striden sätta, när det är matchsituationer, hur vi kan hantera dem. Men vi vill göra det bättre. Vi har haft alldeles för mycket utvisningar de senaste åren. Det blir jobbigt i längden. HV, de drog igång säsongen i lördags, Frölunda borta. Jag vet att ni har studerat dem på video och så vidare. Vad blir era nycklar för att gå vinnande ur morgondagens premiär? Jag tror det viktigaste i en premiär är att vi fokuserar på det vi ska göra. Vi brukar ha någon form av scouting på motståndarna. Det kommer vi ha imorgon också, men väldigt sparsamt imorgon. Utan mer fokus på vad vi ska göra. Men det som HV står för, som har varit tydligt på försäsongen, de har en väldigt fin försäsong, att de vill ju spela med puckkontroll, ha långa passningar och liksom slå motståndarna i mitten. Plus att deras powerplay har varit otroligt giftigt på försäsongen. Jag tror också att de kommer vara väldigt revanschugna från sin match nere i Göteborg mot Frölunda. Som jag tror inte de är riktigt nöjda med den. Så att vi kommer möta ett helt tänt HV imorgon, det är jag ganska säker på. Och vi kommer vara ett helt tänt Örebro Hockey? Absolut. Nej, men våran plan är att gå ut och spela vårat spel fullt ut. Inte starta med handbromsen i och känna oss för mycket, utan det är ju bättre att gå för det från start. Skulle vi göra misstag, okej, det kan vi leva med. Men att vi verkligen vågar göra saker på isen, både med och utan puck. Läget i laget och alla spelare tillgängliga förutom Nick Ebert och Christian Eckeva som inte har kommit än? Ja, nej, men det är en positiv känsla i truppen. Som sagt, en långtidsskada på Nick här. Annars är alla pigga och fräscha. Det enda vi vet är att Jonas kommer stå imorgon. Ja, nej, men Jonas kommer stå imorgon. Och för de som inte vet det så heter båda våra målvakter Jonas. Det är helt rätt. Det blir en spännande överraskning då, ja. Vem som vaktar stolparna imorgon. Ja, precis. Härligt Niklas, kul att vi är igång egentligen och stort lycka till imorgon. Ja, tack så mycket.